God morgon! Jag hoppas att alla hittar en plats. Varmt välkomna till SNS den här måndagen i början av april. Den senaste tiden har våld i nära relationer fått mycket och tyvärr väldigt välförtjänt uppmärksamhet. Förra veckan rapporterade TT att minst 12 kvinnor misstänks ha mördats bara under de här första månaderna i år. Och i de flesta fall så är det en man i kvinnans närhet som misstänks för mordet. Idag lanserar vi en ny rapport här på SNS i vår serie SNS Analys. Den heter Våld i nära relationer, riskfaktorer och konsekvenser. Och den presenterar just nya forskningsresultat på svenska data om vilka som är riskfaktorerna för mäns våld mot kvinnor och även konsekvenserna av mäns våld mot kvinnor. Både för individerna och för samhället i stort. Det är verkligen vår förhoppning från SNS sida att den här rapporten och era resultat och slutsatser ska bidra i arbetet med att motverka och förebygga våld i nära relationer. Rapporten är skriven av Ariso Karimi, Hanna Myllrad, Susanne Niknami, Petra Ornstein och Anna Sandberg. Vi är jätteglada att ni har skrivit den här rapporten för SNS. Och vi kommer snart höra en presentation av den från Ariso och Hanna. Därefter har vi med oss jämställdhetsminister. Paulina Brandberg. Dels för att få dina reflektioner på rapporten, men också naturligtvis för att höra mer om regeringens politik på området. Och efter det har vi en panel med representanter från socialtjänsten, polisen och kvinnojouren. Jättevarmt välkomna till er också. Och jättevarmt välkomna till alla ni som är här, både ni som är här på plats och ni som följer oss digitalt. Ni är förstås väldigt välkomna att ställa frågor. Det kommer finnas lite olika tillfällen för det och då räcker ni upp handen och väntar på mikrofon. Och för er som är med online så kan ni när som helst skriva in era frågor i chatten. Så kommer min kollega Susanna att läsa upp dem vid lämpliga tillfällen. Och det här är kanske onödig information, men alla som är med online kan se frågorna som skrivs i chatten. Och jag själv heter Ilinka Benson, jag är vd här på SNS och det är då mitt privilegium att få leda det här samtalet. Då vill jag bjuda upp er på scenen. Ariso Karimi, docent i nationalekonomi vid Uppsala universitet och Hanna Myllrad, forskare i nationalekonomi vid IFA, Institutet för arbetsmarknads- och utbildningspolitik. Varmt välkomna. Tack så mycket. Tack för den fina presentationen. Vi är väldigt glada att få vara här idag och presentera den här rapporten. Våld i nära relationer är ett allvarligt brott och det är ett vanligt förekommande brott där enkätundersökningar från över 80 länder visar på att 30% av alla kvinnor någon gång under livet har upplevt antingen fysiskt, sexuellt eller emotionellt våld. Och det här innebär givetvis stora kostnader både för individen och för samhället. Både i termer av stort fysiskt och psykiskt lidande, både för den våldsutsatta men också för de som bevittnar våldet, till exempel barn. Det leder också till stort produktivitetsbortfall på arbetsmarknaden med minskade skatteintäkter samt ökade utgifter för hälso- och sjukvården, sociala trygghetssystemen, rättsväsendet och kriminalvården. Och det här är utgångspunkten för den här rapporten. Så syftet är att studera mäns våld mot kvinnor i nära relation, där vi studerar både riskfaktorer för men också konsekvenser av våld i nära relationer för både förövaren och den våldsutsatta. Här undersöker vi huruvida livsvillkor bland våldsutsatta och förövare i nära relation skiljer sig från befolkningen som helhet, både avseende deras familjebakgrund, utbildning, arbetsmarknadssituation, hälsa och annan kriminalitet. Sedan skattar vi också kontrafaktiska effekter, där vi skattar de långsiktiga effekterna av den här typen av våldsbrott för några av de här utfallen med fokus på arbetsmarknad, hälsa och kriminalitet, vilket vi gör både för den våldsutsatta och för förövaren.
Vi bidrar med att både identifiera riskfaktorer för förövare och våldsutsatta. Och det gör vi för att skapa större förståelse för rådande livsvillkor som präglar de här individerna som kommer till samhällskännedom. Och det är för att i ett tidigt skede kunna identifiera individer med hög risk och för att kunna utforma insatser som just tar hänsyn till de här livsvillkoren. Vi bidrar också med att ge en mer heltäckande bild av de höga kostnader som är förknippade med den här typen av allvarliga brott, både för individ och för samhälle. Här följer vi både förövare och våldsutsatta i upp till 10 år efter första rapporterade våldshändelsen. Och vi lägger fokus inte bara på den våldsutsatta, som brukar vara den som får ganska stor uppmärksamhet, men också på förövaren. Och för att göra detta så använder vi stora mängder svenska registerdata som kommer från Brottsförebyggande rådet, Socialstyrelsen och Statistiska centralbyrån. Vår studiepopulation baseras på individer som bor i Sverige och är födda mellan 1920 och 2014 samt deras barn och föräldrar. Och för att identifiera just mäns våld mot kvinnor i en relation använder vi oss av flera datakällor. Vi använder bland annat misstankeregistret från Brå. Och här kan vi identifiera män som varit skäligen misstänkta för grov kvinnofridskränkning. Det vill säga upprepat och systematiskt våld som begås av män mot kvinnor i en nära relation. Vi kan sedan koppla på registret från totalpopulationen för att identifiera deras partners och därmed de våldsutsatta, i alla fall för en del mängd. Vi använder också information från sjukvården. Vi använder våld som rapporterats till patientregistret. Det här är alltså kvinnor som har vårdats inom antingen slutenvården och eller den specialiserade öppenvården och fått en diagnoskod för just partnervåld. Och på liknande sätt som med de vi har identifierat med hjälp av misstankeregistret så kan vi sedan identifiera deras partners, vilket är förövaren. Och här vill jag också poängtera att de här två grupperna som man kanske tänker är överlappande är faktiskt överlappande i ganska begränsad utsträckning. Det är enbart 20% av de kvinnor som vi kan identifiera från sjukvården som har en man som varit skäligen misstänkt för grov eller en partner som varit skäligen misstänkt för grov kvinnofridskränkning. Det här materialet är omfattande. Det innehåller 32 000 förövare och 26 000 våldsoffer under perioden 98 till 2021. Vi tror att det här dock är toppen av ett isberg eftersom att det finns ett stort mörkertal. Däremot så tror vi att vi kan dra viktiga lärdomar av det här omfattande materialet som innehåller just systematiska, grova och upprepade kränkningar av mäns våld mot kvinnor i nära relation. Ja, jag tänkte prata lite kort om metod och våra resultat. Så för att jämföra förövare av våld i nära relation och de våldsutsatta med populationen som helhet och därmed kunna studera riskfaktorer, så matchar vi varje individ i den här målpopulationen av våldsutsatta och förövare med en person ur standardpopulationen som är född samma år men som saknar rapportering om våld. Och den här jämförelseindividen tilldelas ett händelseår som motsvarar det rapporteringsåret som är för den personen som de har blivit matchade till. Och det här gör att vi då kan titta på hur livsvillkoren ser ut under en 5-årsperiod före det rapporterade våldet jämfört med populationen som helhet. När det istället kommer till skattningar av konsekvenser av våld i nära relation så syftar den analysen istället till att besvara frågeställningar av typen vad hade hänt en våldsutsatt individ om det här våldet inte hade skett? Och för att kunna operationalisera en sån typ av analys så behöver vi skapa ett kontrafaktiskt utfall i data. Och det här gör vi genom att hitta en statistisk tvilling till varje individ i målpopulationen som liknar förövaren eller den våldsutsatta i termer av arbetsmarknadsutfall, tidigare kriminalitet, hälsa och så vidare innan våldet rapporteras. Och sen jämför vi då utvecklingen i de här utfallen efter relativt före våldsrapporteringen relativt motsvarande utveckling i jämförelsepopulationen, det vill säga den här kontrollgruppen av statistiska tvillingar. Och det här gör att vi kan titta på de effekterna av våld.
Så vad hittar vi då för resultat? Så när det kommer till riskfaktorer så visar våra resultat att våld i nära relationer visserligen förekommer i alla samhällsskikt, men att gruppen av våldsutsatta och förövare som helhet präglas av väldigt stor socioekonomisk skörhet. Så för alla kategorier av bakgrundsfaktorer som vi tittar på, som till exempel familjebakgrund, utbildningsnivå, ohälsa och så vidare, så är situationen markant sämre för den här gruppen jämfört med populationen som helhet. Så vi kan titta på några siffror. Så de här två diagrammen illustrerar de här skillnaderna då mot populationen som helhet. Så vad de här figurerna visar är andelen i respektive grupp som har en indikation på de här variablerna som ni ser i vänsterkolumnen under minst ett av de 5 åren som föregår den här våldsrapporteringen. Och som ni ser är det relativt stora skillnader, så de blå staplarna är för förövare respektive våldsutsatta och de lila för deras jämförelsepersoner. Så vi kan zooma in på ett antal variabler här. Vi kan titta till exempel på att man tar emot ekonomiskt bistånd. Det är ungefär 45% av förövare och våldsutsatta som har tagit emot ekonomiskt bistånd under minst ett av de föregående 5 åren, jämfört mot ungefär 13% i standardpopulationen. Vi ser också en stor skillnad när det kommer till tidigare kriminalitet. Så om vi tittar på förövarna så är det 40% som har haft en fällande dom för något brott under de tidigare 5 åren, eller 5 åren som föregår våldsrapporteringen, medan motsvarande siffra för deras jämförelsegrupp är 8%. Men vi ser också en överrepresentation av tidigare kriminalitet bland våldsutsatta jämfört med de kvinnor som de jämförs med i populationen som helhet. Och också stora skillnader i sjukhusinläggningar för mental ohälsa. Och värt att konstatera också att när vi tittar på familjebakgrunden för de här personerna så visar det sig att många att de våldsutsatta och förövarna har familjebakgrunden som vi uppvisar ungefär liknande sårbarheter som vi ser här för målpopulationen som helhet. Så vad vi kan konstatera från det här är att både en stor andel av både förövare och våldsutsatta har haft kontakt med socialtjänsten, med rättsväsendet och med vården långt före det här våldet i den nära relationen upptagas av samhället. Och när vi tittar på då konsekvenserna, det vill säga de kausala effekterna av våld i nära relation, så hittar vi betydande effekter på, och långsiktiga effekter på ekonomiska utfall. Så vad de här figurerna visar på x-axeln, alltså på den horisontella axeln, är år sedan det här våldet rapporteras antingen hos polisen eller inom hälso- och sjukvården. Så år 0 är händelseåret. Och de här punkterna visar då hur utvecklingen i de här utfallen relativt perioden innan i de här utfallen. De rosa graferna är för våldsutsatta och de blå för förövaren. Så vad vi kan se om vi tittar på den vänstra figuren så ser vi att före den rapporterade våldshändelsen så finns det ingen skillnad mellan den här målpopulationen och deras kontrollgrupp i sannolikheten att ha noll i förvärvsinkomst. Men vid det rapporterade våldstillfället och efter så stiger den här sannolikheten markant för både förövare och för våldsutsatta. Och den här effekten klingar inte ens av över tid utan den blir till och med större. Så om vi tittar i år 10, 10 år efter den rapporterade våldshändelsen, så är det en ökning för de våldsutsatta att ha i sannolikheten att ha noll förvärvsinkomst med 4 procentenheter. Det här motsvarar en 11-procentig ökning. Och motsvarande ökning för förövarna i år 10 är 17%. Och det här inkomstbortfallet kompenseras delvis med ekonomiskt bistånd, där vi ser en markant ökning i sannolikheten att ta emot ekonomiskt bistånd för båda grupper. Och även den effekten är bestående över tid. Och nettoeffekten av de här på den disponibla inkomsten är positiv för de våldsutsatta, åtminstone under de första 5 åren efter den här våldsrapporteringen. Men för förövarna så ser vi i princip en permanent minskning i den disponibla inkomsten med ungefär 10% per år. Och den här effekten klingar heller inte av. En potentiell delförklaring till varför de här individernas produktivitet på arbetsmarknaden går ner kan vara effekten av det här våldet, att bli våldsutsatt men även av våldsutövande på mental och fysisk ohälsa.
Och som ni ser i den högra figuren så ser vi en markant ökning i antalet sjukhusnätter för samtliga orsaker. Inte heller den här effekten går ner till noll efter 10 år, men den klingar av, den blir lite mindre över tid. Men effektstorleken i år noll är en ökning i antal sjukhusnätter för de våldsutsatta med ungefär 50% och en fördubbling för förövarna. Och en annan potentiell delförklaring för de här effekterna som vi ser på arbetsmarknadsutfall kan vara rättsliga påföljder för förövaren framför allt. Och vi ser då också att sannolikheten för att få en fällande dom för någon brottsrubricering ökar med ungefär 20 procentenheter för förövaren i samma år som det här våldet rapporteras. Så det är inte bara en fällande dom för grov kvinnofridskränkning utan det här då för samtliga brott. Vi ser också en ökning även för de våldsutsatta i sannolikheten att få en fällande dom för något brott. Och de effekterna ser små ut i figuren, men även för dem så är det en fördubbling jämfört med sannolikheten eller medelvärdet i perioden innan för den gruppen. Och vi kan dekomponera de här brottsrubriceringarna i olika typer av brott. Och vi ser att sannolikheten för ökar för att få en fällande dom för många olika typer av brottskategorier. Här har vi tagit narkotikabrott som ett exempel. Där ni ser att både våldsutsatta och förövare får en ökad risk att bli fälld för den typen av brott. Precis, vi ser alltså betydande och långvariga effekter för både individ och samhälle. Vi ser en kraftig utsatthet i den här gruppen av individer och att den här utsattheten den ökar vid första rapporterade våldshändelse. Som Aris visade oss så ser vi sämre arbetsmarknadsutfall, sämre hälsa och ökad kriminalitet. Och många av de här effekterna de kvarstår under hela den 10 år långa period som vi studerar. Orsaken till varför vi ser de här bestående effekterna kan bero på flera olika orsaker och kan också skilja sig mellan den våldsutsatta och förövaren. För våldsutsatta så ser vi ju en ökad ohälsa som håller i sig på sikt. Men det kan också bero på att man som våldsutsatt behöver flytta och behöver bryta upp och på nytt etablera sig på arbetsmarknaden. Vilket kan medföra svårigheter även på sikt. Och för förövarna så ser vi också en ökad ohälsa. Och där kan det ju ha funnits ett uppdämt behov redan innan våldet kommer till samhällets kännedom. Men det kan också då bero på straffrättsliga påföljder. Vi gör så kallad heterogenitetsanalys där vi undersöker om här effekterna skiljer sig åt mellan rapporteringskällan. Är det så att vi ser olika effekter på till exempel arbetsmarknaden och hälsan och så vidare när vi tittar på datan från sjukvården och från polisen var för sig. Och här gör vi en intressant observation och det är att våldsutsatta kvinnor vars partner blir misstänkta för grov kvinnofridskränkning, de får högre disponibel inkomst efter polisanmälan. Men vi ser ingen motsvarande effekt på våldet som enbart har rapporterats eller registrerats inom sjukvården. Och det kan också bero på flera olika orsaker, som att det här är olika grupper. Men det skulle också kunna tyda på att man ger olika insatser till de här två grupperna. Ja, så sammanfattningsvis så ser vi en stor utsatthet. Både hos den våldsutsatta och förövaren. Och att det här ökar ytterligare när våldet uppdagas. Och den här effekten kvarstår. Och det innebär ju att vi som samhälle har mycket att vinna på att i ett tidigt skede kunna identifiera hushåll med våldsproblematik och arbeta preventivt. Det innebär också att de här långsiktiga effekterna som inte avtar tyder också på att man kanske ska stötta de här individerna under en längre tid än vad man gör idag. Så med det så tackar vi så mycket för att vi får presentera. Tack! Tänkte jag låta er komma in om det är någon som har en fråga nu direkt till forskarna. Ja, hej. Aurora Levén heter jag. Det är en jätteintressant rapport det här, vad ska jag säga. Men jag har en fråga. Har ni funderat något över populationen från början? De som blir anmälda för grov kvinnofridskränkning, de männen eller de kvinnorna som registreras i sjukvården som är utsatta för partnervåld. Att det är en ganska specifik grupp om det på något sätt kan påverka resultaten.
Till exempel det här att man hamnar i en socio eller befinner sig i en socioekonomiskt utsatt situation, kan det hänga ihop, tänker jag. Och kan det vara så att män till exempel som utsätter en partner inte anmäls i lika hög utsträckning av olika skäl om de befinner sig i en mer stabil socioekonomisk situation? Det är min fråga. Absolut, så kan det absolut vara. Vi kan enbart uttala oss om de individer som vi kan identifiera via de här två registren. Och det kan absolut vara en mycket mer selektiv grupp än mäns våld mot kvinnor i nära relation totalt sett. Så vi kan enbart uttala oss om vad vi ser hos den här gruppen. Och där säger vi ingenting om våldet, hur det ser ut generellt sett, utan för att vi vet att det finns ett stort mörkertal, så vi delar din observation. Tack. Johan Enfeldt heter jag jobbar som utredare på LO. Ni har ju med en del data här på liksom, hälsotillstånd framåt i tiden. Skulle det gå att få fram uppgifter på mera samhällskostnader eller kostnader för näringsliv i termer av vilka sjukskrivningskostnader det här medför? Är det någonting som ni har varit inne och tittat på? Absolut. Vi har en längre artikel och där så tittar vi även på inkomst från sjukskrivningar eller från sjukförsäkringen, ska jag säga, sjukpenning. Så det är absolut en aspekt som vi har med i den lite längre artikeln. Kan du säga något om? Ja, där ser vi också stora effekter som håller i sig över tid. Så det adderar ytterligare till samhällskostnaden. Vi kommer också göra en sån här så kallad back of the envelope calculation där vi väger samman alla de här kostnaderna för att faktiskt också få en siffra på exakt vad de här kostnaderna är. Hej, Ylva Novak heter jag och är från hälso- och sjukvården. Jobbar med de här frågorna från det perspektivet. Och en problematik som vi har där, det är ju journaltermen, att vi har ofta inte journalsystem som kan journalföra det här på ett bra sätt. Region Stockholm kommer strax att ha det. Och då tänker jag de siffrorna eller de koderna som ni har utgått ifrån i det här, tänker jag rör allvarligt fysiskt våld huvudsakligen. Visst är det så? Eftersom att ni har de i de här registren där man rapporterar liksom för inläggning och sådana där saker. Jag tänker att det mesta våldet händer ju i psykiskt våld egentligen, det är det vanligaste. Och då undrar jag sådär, finns det några siffror här som på något sätt omfamnar även det? Eller är det allvarligt fysiskt våld som det här huvudsakligen handlar om? För då tror jag att du som pratade här sist att det stämmer väldigt väl att det här, då är det liksom en liten selekterad grupp egentligen, det här som är jätteviktig naturligtvis. Men det stora liksom alltet, det har man inte fångat i det här, det behöver fånga på andra sätt. Men vad är det för koder ni har haft? Alltså de specifika ICD-koderna är yttre våld som sker till följd av våld i nära relation av en partner. Nu har man från Socialstyrelsens sida bestämt sig att sluta samla in den här ICD-koden för att man anser sig inte ha rättsligt stöd i och med att man kan identifiera förövaren. Så att nu kommer man inte längre kunna identifiera den här populationen med hjälp av patientregistret tyvärr. Men det stämmer precis det du säger att det handlar om mer, troligtvis mer allvarligt brott. När vi pratar med våra kollegor som jobbar inom hälso- och sjukvården så säger de att de väldigt, väldigt sällan eller aldrig använder de här koderna. Ofta först när den våldsutsatta själv går med på att man får registrera och att de själva berättar om det. Men det är anekdotiskt alltså. Innan jag låter er vila lite, nu ska vi snart bjuda upp jämställdhetsministern på scenen. Vad är ert viktigaste medskick till politiken utifrån era resultat? Det är att det här är ett väldigt allvarligt brott med enormt stora kostnader för individ och samhälle. Och där vi har otroligt mycket på att vinna, att stoppa det tidigt så att vi inte har den här problematiken som vi har, att det får eskalera till den grad som det gör idag. Tack så jättemycket. En applåd för Alice och Hanna. Varsågod. Jämställdhetsminister Paulina Brandberg. I fredags så presenterade du tillsammans med justitieminister Gunnar Strömmer och socialtjänstminister Camilla Waltersson Grönvall ert arbete, både det pågående och det kommande arbetet mot mäns våld mot kvinnor.
Jag tänker vi återkommer till det, men först tänkte jag bara be dig reflektera kring studien och det som forskarna har presenterat. Varsågod. Nej, men det här är en jätte... Den här på, hörs jag? Ja. Jätteviktig studie. Jag tror att det är precis så här vi behöver arbeta. Jag kan ibland känna en frustration över att vi nästan ser på det här samhällsproblemet som att det är en naturlag att vi ska ha det här våldet, och det enda vi kan göra är att försöka skydda kvinnor från våldsutövande män. Och jag tror att det är fel perspektiv. Jag tror att det finns, om man identifierar just riskfaktorer som ju finns både hos förövare, men också där vi kan se vilka de våldsutsatta är, var ser vi ökad risk där, så kan vi jobba mycket, mycket mer förebyggande än vad vi hittills har gjort. Så att jag tycker det är en jätteviktig rapport, så tack för den. Den kommer att vara viktigt underlag för mig i mitt fortsatta arbete. Och hur tänker ni kring de här förebyggande åtgärderna? Som studien visar ju att både de våldsutsatta och förövarna, även om vi nu har fått det här nyanserat att det finns ett stort mörkertal, men att de är mer socialt utsatta än den generella populationen i samma ålder. Vilka förebyggande åtgärder ser du framför dig? Å ena sidan för att stärka kvinnorna, men också för att, så att säga, förebygga att män begår den här typen av brott? Mm. Jag tror ju att när vi jobbar med de här frågorna så tror jag att vi, jag brukar säga att jag jobbar i fyra olika pelare. Och den första pelaren, det är ju att se till så att det här våldet aldrig äger rum. Och där finns ju riskfaktorer som vi skulle kunna fånga upp mycket, mycket bättre och jobba med. En sån är ju att vi vet jättetydligt att barn som växer upp i hem där det förekommer våld är mycket mer, alltså sannolikheten att de växer upp och antingen blir våldsutsatta eller förövare är ju väldigt mycket högre. Och då behöver det ju uppenbart, här behöver vi jobba, vi behöver ju ge bättre stöd till barn som växer upp i hem. Sen behöver vi ju titta på vad händer i tonåren med vilka normer, vilken syn har våra ungdomar på kontrollerande beteende och hur man lever i en relation. Där tror jag också att vi har ett jobb att göra för att mota tillbaka mycket av de influenser som kommer via sociala medier till exempel och så vidare. Så att jag tror att vi kan jobba mycket, mycket mer förebyggande där. Sen måste vi såklart jobba med skyddet och stödet till de som är utsatta. Det ser vi ju också här att det finns ju konsekvenser efteråt som där vi kan bli väldigt mycket bättre på att ge stöd. Sen måste vi jobba med de repressiva åtgärderna som vi gör mycket också i den här regeringen. Och sen slutligen så tror jag också att vi har mycket att vinna på att jobba med de identifierade förövarna, så att säga, att om vi vill ändra deras beteende så kan vi inte tro att det löser sig genom kanske ett år i fängelse, utan vi måste hitta mycket, mycket bättre sätt att identifiera vad är det som gör att den här personen använder våld för att bryta det våldet. Annars så vet vi ju att våldet kommer ju fortsätta. Brottsoffret kan utsättas för mer våld, lever ofta gömt resten av sitt liv i stor skräck för den här förövaren. Och vi ser också en risk för fler brottsoffer, för det är ju sällan de här förövarna lever i celibat sen resten av livet, utan man skaffar nya relationer och det blir nya brottsoffer. Så jag tror vi måste jobba med alla de delarna för att vi ska kunna få långsiktigt resultat. Om jag får be dig vara lite mer konkret när det gäller de här olika delarna, vem är det som ska ta initiativet eller ta lead på de här olika åtgärderna eller insatserna, och hur tänker ni som regering stötta de här aktörerna, om det är socialtjänsten eller vården eller skolan i vissa fall kanske? Ja, men från regeringen så har vi ju såklart ett överordnat ansvar, och jag som jämställdhetsminister är ju den som samordnar, så att säga, hela arbetet, men arbetet går ju ut på många olika ministerposter och departement. Vi har ju såklart justitiedepartementet, men vi har ju också socialdepartementet såklart som är jätteviktigt i detta, men ja, utbildningsdepartementet med hur vi arbetar i skolan. Allting måste ju fungera. Och här har vi ju, det finns ju inte en åtgärd som löser allt. Som ett exempel kan jag säga att vi bara här en veckan så var det på socialdepartementet, så gav vi Socialstyrelsen i uppdrag att hitta sätt att samordna stödet för våldsutsatta, exempelvis genom kontaktpersoner. För där upplever jag att många av de våldsutsatta faller lite mellan stolarna, och det blir en väldigt tung administrativ börda bara för att kunna läka sitt liv. Få ihop allting praktiskt, få ihop alla kontakter som kan vara. Man kanske behöver skyddade personuppgifter och då ska man ta kontakt med Skatteverket. Man behöver ha hjälp att ordna ny bostad. Hur gör man det? Allt detta blir väldigt tungt administrativt för de våldsutsatta som redan såklart befinner sig i en situation där
där de är utmattade och ja, de ska orka ta hand om sig själva samtidigt som de ska lösa allt praktiskt. Där tror jag, det är ett exempel på hur vi jobbar med de här frågorna. Du var ju inne på det här lite med unga. Och forskarna nämner inledningsvis i rapporten att uppskattningsvis 30% av alla kvinnor över 15 år någon gång i livet har upplevt någon form av våld i nära relation. Och 15 år, det är ju väldigt ungt helt enkelt. Vad tänker du om våld i nära relation, i relationer mellan unga personer? Jag tror att det är ett område där vi måste ha mycket mer fokus än vad vi hittills har haft. Vi pratar ju alltid om mäns våld mot kvinnor och jag kan uppleva att vi ser det här väldigt mycket som ett vuxenproblem. Där jag tror att vi har väldigt stort jobb att göra just med våra unga. Därför att vi ser att det är väldigt vanligt förekommande med våld. Olika typer av våld, inte minst det digitala våldet numera mellan ungdomar. Sexualbrott, vi vet ju att vår unga generation har ju en fullständigt obegränsad tillgång till pornografi. Som tidigare generationer inte haft på det sättet. Där vi också har väldigt frekvent förekommande våldsinslag i pornografin. Där jag upplever att många ungdomar har fått det som en normalisering. Att våld är en del av ett sexualliv. Jag tror att vi har väldigt mycket att jobba här. Och där finns ett kunskapsglapp mellan ungdomarna. Hur de lever idag och dagens vuxenvärld. För att vi har inte levt med sociala medier, med våldsporr så tillgängligt. Det är inte det. Det har inte varit del av vår uppväxt och det är väldigt svårt att se hur dagens ungdomar lever. Och när det gäller förebyggande insatser för kvinnor så att de inte ska hamna, så att de inte ska bli våldsutsatta helt enkelt. Vad kan man göra där mer? För det första så tror jag ju att det största ansvaret ligger såklart på förövarna. Det är de som utövar själva våldet. Sen ser vi ju att olika grupper är ju mer lätta offer, höll jag på att säga, för förövare. Vi ser att vissa till exempel utsätts för våld i flera relationer av olika förövare. Och där tror jag också att vi kan bli bättre på att identifiera faktorer, till exempel våldsutsatta som har NPF-diagnoser eller olika former av funktionsnedsättningar. Om vi tittar på den gruppen så ser vi att det är en grupp som är extra utsatt för våld. Då är det ju viktigt att vi går in med stöd till den gruppen för att se hur kan vi skydda den här gruppen bättre än vad vi gör idag. Hur hänger, skulle du säga, att den ekonomiska ojämställdheten, har den någon relation till våld i nära relationer? Absolut, skulle jag säga. Och jag tror att vi kan prata lite här om vad som är hönan och ägget. Dels är det ju så att har du vuxit upp med våld i hemmet, som jag sa, som ett barn, så har du ofta ett bagage som till exempel gör att du är mer utsatt för mental ohälsa, kan ha olika problem som kan göra att det är svårare för dig att komma in på arbetsmarknaden tjäna pengar. Vi har ju också såklart hederskontexten där det också kan vara väldigt, redan från start så är det som kvinna så är det inte meningen att du ska vara på arbetsmarknaden utan du har en helt annan roll i hemmet till exempel. Där behöver vi ju identifiera det så vi kan arbeta med det. Och vi vet ju också att om man är ekonomiskt beroende av sin förövare så är det ju också väldigt mycket svårare att lämna relationen. Så det kan ju bli en kvarhållande faktor som också gör så att man utsätts för mer våld än om man har en ekonomisk frihet och kan faktiskt ta steget, alltså ha praktiska möjligheter att lämna en relation. Du var inne på det här, forskarna lyfter inte det explicit i rapporten, men hur ser du och regeringen på likheter och skillnader mellan våld i nära relationer per se och hedersrelaterat våld? Kan de förebyggas och bekämpas på samma sätt? Både och, skulle jag säga. Jag tycker att vi blandar ihop det för mycket idag. Vi jobbar lite för mycket utifrån one size fits all. Och där är det klart att man i vissa delar kan jobba på liknande sätt. Men vi måste se att det är helt andra strukturer som ligger bakom. När vi pratar om mäns våld mot kvinnor så har vi ju generellt sett en förövare och en våldsutsatt. Medan när vi pratar om hedersrelaterat våld och förtryck, då är det ju det kollektiva, det är ju familjer, släkter, där är det inte bara det att det accepteras att någon utsätter någon annan för våld, utan det kan ju vara att det förväntas av en att man ska utsätta sin partner för våld,
och de här stora quality, men vi har ju till och med också sett hur de inte bara agerar mot den utsatta utan som också utövar påtryckningar på skolor till exempel, förväntar att skolpersonal ska hjälpa till att upprätthålla hedersförtrycket under skoltid. Vi måste jobba mycket mer övergripande systematiskt med det våldet, och vi måste inse att det här kan vi inte lösa med samma åtgärder som med mäns våld mot kvinnor, utan vi måste ha riktade åtgärder just gentemot det. Och avslutningsvis, vad vill du säga om regeringens politik utifrån att nu har ni suttit 1,5 år vid makten och ni har gjort förefaller som i alla fall en kraftsamling nu som ni presenterade i fredags. Vad är det viktigaste du vill dela med den här publiken? Nej, men jag vill verkligen dela att vi har väldigt mycket som vi har sjösatt inom det här området. En av de sakerna som jag är väldigt glad och lättad över, det är ju, jag jobbade som åklagare innan jag blev minister, och en av de saker, jag kan säga en av anledningarna att jag gav mig in i politiken överhuvudtaget, det var en sån djup frustration över hur vi är så otroligt ängsliga att ingripa kraftfullt mot förövare, och att det sker på bekostnad av brottsoffers trygghet och frihet. Vi vet ju att om vi inte agerar, om vi inte låser in en förövare, så blir det ofta brottsoffret som inte vågar gå ut. Om vi inte vågar utfärda ett kontaktförbud, så blir det ju på bekostnad av offrets frihet. Där har vi ju till exempel, om jag bara ska nämna kontaktförbuden som ett exempel, så har vi ju en reform på gång där vi vill ha fler kontaktförbud, och vi vill att de ska kunna avse större geografiska områden och fler kontaktförbud med elektronisk fotboja. Och då får jag frågan, ja men kan inte det betyda att förövaren tvingas flytta? Jo, precis. Och alternativet är att brottsoffret flyttar. Det perspektivskiftet måste vi genomföra, för att det är helt orimligt att så många våldsutsatta, främst kvinnor, ska behöva leva gömda och varje dag se sig över axeln. Därför att vi som samhälle inte vågar ingripa tillräckligt kraftfullt mot förövarna. Så att vi lägger om politiken och vi tar en rad med åtgärder också. Till exempel vi ser över hyreslagstiftningen där vi vill att våldsutsatta i större utsträckning ska kunna ta över hyreskontrakt och att vi ska kunna vräka förövarna. Också ett sånt skifte där vi helt enkelt försöker lyfta brottsofferperspektivet, och det borde ha gjorts för länge sedan. Tack så mycket Paulina. Då en applåd. Det känns som att det är dags att välkomna upp panelen. Åsa, Andreas och Cecilia. Och jag tänkte börja med dig, Åsa Witkowski, som är sakkunnig för kvinnofrid på Unison. Och Unison är ett riksförbund med över 140 idéburna och icke-vinstdrivande kvinnojourer, tjejjourer och ungdomsjourer. Åsa, du har ju en bakgrund som enhetschef och seniorrådgivare vid Nationellt centrum för kvinnofrid vid Uppsala universitet. Och har även varit verksamhetschef på kvinnofridsenheten vid Akademiska sjukhuset. Vad tar du med dig från rapporten utifrån ditt perspektiv och ert arbete på Unison? Ja, tack för inbjudan. Det har varit jätteintressant att ta del av den här rapporten. Och den bidrar ju verkligen till att ge en ytterligare pusselbit till den här väldigt komplexa bilden som vi har när vi arbetar med våldsutsatta kvinnor och förövare. Och man ska ju också vara medveten om att här har vi tittat på riskfaktorer och konsekvenser. Det som är jätteviktigt att försöka förändra. Sen ska man också vara medveten om att olika studier ger olika resultat. Det här bygger på registerdata. Hade man gjort en studie med självskattningsskalor hade man kanske fått ett annat resultat. Så det ska man ju ha i åtanke. Men oavsett så bidrar det ju med en pusselbit. Och det viktiga är också att vi tittar på resultatet. Som visar på de här sårbarhetsfaktorerna som vi ju på ett eller annat sätt kan försöka förändra och stärka. För det är här vi kan göra insatser i samhället, arbeta preventivt och våldsförebyggande. Tack så mycket. Andreas Lindman, du är enhetschef för Nexus, resurscentrum inom socialförvaltningen i Uppsala kommun. Och Nexus är en stödverksamhet för personer som blir utsatta för våld eller våld, hot eller våld av någon närstående eller för sexuell exploatering. Vad tar du med dig från studien och hur kommer det att påverka ditt arbete framöver? Jag ska börja med att säga att jag tycker att det var en väldigt intressant studie. Jag tänker att jag också tar med mig
den utsatthet som finns redan innan våldet så, som visar på, som Åsa är inne på, det här med sårbarheten hos utsatta. Och där tänker jag att vi inom socialtjänsten också får resultatet som vi kanske visste innan till stor del, att det här är personer som vi redan har kontakt med. Så. Och jag tänker att vi inom socialtjänsten behöver bli bättre på att tidigt upptäcka både de utsatta men också våldsutövare. Så. Tack så mycket. Cecilia Närfors, du är tillförordnad biträdande sektionschef för BIN-sektionen på Polismyndigheten i Stockholm Syd. Och BIN står för brott i nära relationer, och ni är just utredningssektionen för brott i nära relationen, brott mot barn och sexualbrott. Och jag vill också nämna att just den här BIN-sektionen i polisområde Stockholm Syd har vunnit årets kvinnofridspris 2023 för ert långsiktiga arbete med att göra skillnad för de som utsätts eller har utsatts för brott i nära relationer. Vad tar du med dig från den här rapporten och hur jobbar ni? Tack för presentationen. Jag tycker också att det var en jätteintressant och viktig rapport. Och för mig så är ju den argument till varför vi måste fortsätta och satsa på den här brottskategorin. Alltså det som flera redan har varit inne på tidigare, den enorma kostnaden för samhället, och att om vi inte satsar på det här, ja, men då riskerar vi att barnen som växer upp i de här familjerna är framtidens förövare. Så den är ju jätteviktig för mig att ta hem när jag ska då slåss mot de resurser som ska gå till sprängningar och skjutningar som kanske ibland känns mer akuta. Men jag tänker att tar också med mig att rapporten förstärker det som den kunskap som vi har sedan tidigare om riskfaktorer kopplat till brott i nära relation. Men att det också kan ge oss lite ytterligare verktyg att bli ännu mer träffsäkra när vi ska liksom försöka förespå eller hitta de här individerna, framtidens eventuella gärningsmän. Så tror jag att vi kan ta hjälp av den här rapporten. Så tack för det. Nej, men en sak som jag tycker är viktig att lägga till här också, som det nämndes ju här från publiken, att det här är ju det vi kan mäta i form av det fysiska våldet, därför att det är det som är straffbart. Sen har vi ju det psykiska våldet som ju är det mest kanske förekommande, men vi har också det ekonomiska våldet, och det hänger ju väldigt väl ihop med det som presenteras. Vi vet ju att det finns ett av dem som väljer att, ja, dels i en relation, där vet vi det vanligt förekommande att man använder någons bank-ID för att ta lån i någon annans namn till exempel, och skapa ett ekonomiskt beroende på det sättet. Och inte minst sen om man tar steget och lämnar relationen, att det blir ofta ett långt eftervåld, ett ekonomiskt eftervåld som man utsätter den tidigare våldsutsatta för. Där från regeringens sida så jobbar vi till exempel med att se över lagstiftningen kring bodelningsprocesser, för vi vet att de kan idag bli väldigt utdragna, och det finns en möjlighet med dagens lagstiftning att använda den som verktyg för att i princip ekonomiskt utpressa den man har levt tillsammans med, och göra att den inte har möjlighet att ta tillvara på sina rättigheter i bodelningsprocessen. Så att de här bitarna, vi måste, även om så att säga, den här rapporten pekar ju bara på det som går att mäta, men den ger också ett viktigt verktyg för att se just det här andra våldet och inte minst det ekonomiska våldet. Och så tänker, du har så lång erfarenhet av att jobba med den här gruppen personer. Vad säger du om Paulina och regeringens politik på det här området? Nej, men jag instämmer helt i att det är klart att vi måste ge kvinnor förutsättningar att lämna en destruktiv relation. Och där vet vi att ekonomi är otroligt väsentligt. Det är en viktig faktor. Och också stadigvarande boende. Det visar ju en rad utredningar att där har samhället brustit. Man har inte möjlighet att erbjuda ett stadigvarande boende, så det försöker vi på olika vis driva och stärka möjligheter för kvinnor att till exempel bo kvar i en lägenhet och överta kontraktet. För kontraktet i sig är viktigt, för det öppnar ju upp möjligheten för att göra ett bostadsbyte till exempel. Så att det är jätteviktigt att komma ihåg. Men vi får ju inte förblindas av och tro att det här är bilden av en våldsutsatt kvinna. För det visar ju inte minst MeToo att det här är ju någonting som drabbar alla samhällsgrupper. Så att vi måste ju fortsätta ha ett fråga alla om våld till exempel. Identifiera våldsoffer som är i kontakt med sjukvården eller Försäkringskassan. Så att man är fortsatt väldigt observant på kvinnor och vet att det är en sårbarhetsfaktor bara att vara kvinna. Om 30% har varit utsatta för våld någon gång i livet, så är det en stor andel.
Andreas, jag tänker så här, kan du berätta lite mer om hur ni jobbar rent praktiskt och hur också så här, nu har du ju jämställdhetsministern här, vad skulle du vilja se mer utifrån det här som har aviserats nu i form av satsningar? Är det tillräckligt, är det rätt saker? Vad skulle du önska dig? Ja, men vi jobbar ju ganska mycket med skyddsplaceringar där det är väldigt allvarligt fysiskt våld, där det handlar om att skydda personen. Vi jobbar ju också med många andra former av våld, där det är systematiskt psykiskt, ekonomiskt våld och så, där vi har mer öppenvårdsinsatser. Jag tycker att vi generellt är ganska bra på sig, från samhällets sida på det här med akuta insatser för våldsatta kvinnor med skyddat boende och liknande. Men jag tror att vi behöver satsa ännu mer på vad som händer efteråt, som också visas i rapporten, att det finns väldigt långsiktiga konsekvenser för de våldsatta. Så att vi behöver titta på behandlingsformer och så att vi kan faktiskt ha ett mer långsiktigt stöd för våldsatta, för det behövs. Så det räcker inte med att bara skyddas. Vad är det då som behövs mer konkret? Jag tänker att det krävs resurser. Alltså vi behöver att regionerna har möjlighet att ge PTSD-behandlingar och liknande. Socialtjänsten behöver resurser för att inte bara kunna hantera det mest akuta, utan också finnas med långsiktigt. Cecilia, ministern talade om det här perspektivskiftet från brottsoffer till förövare. Hur ser du på det utifrån polisens sida, och skulle du vilja berätta lite mer konkret om det som du var inne på, hur ni jobbar och kanske även samverkar med andra aktörer för att identifiera förövare eller potentiella förövare? Ja, men det har varit ett tydligt fokusskifte de senaste åren från just de utsatta mot förövarna, och vi jobbar egentligen på flera olika sätt, men en del är någonting som vi kallar för fokuspersoner BIN, och där jobbar vi likadant som man har länge gjort när det gäller nätverkskriminella, att man har individer som man då bedömer löper högst risk att begå våldsbrott, men i det här fallet då så är det grova kriminella som begår brott i nära relation, alltså att det är det som är det grova kriminella så att säga, och då tittar vi på ett antal faktorer då, alltså forskningsbaserade kriterier för att man bedöms att risken förhöjs för att man ska begå ett allvarligt brott i nära relation. Och sen så får de här individerna individuellt anpassade aktivitetsplaner kopplat till då hur ska man förhindra, hur ska man försvåra, hur ska man förändra beteendet och hur ska man förhindra fortsatt. En konkret. Det kan vara allt ifrån samtal, vi har något som kallas för RRI, riskreducerade insatser. Kortfattat så handlar det om samtal med de här gärningspersonerna utanför förundersökning, så det är ingenting med liksom utredning av brottet att göra, som syftar till att motivera en förändring. Och då är det särskilt utbildad personal som håller de här samtalen. Vi jobbar också mer aktivt de senaste åren med våra utfärdade kontaktförbud. Så de som fått kontaktförbud mot sig, ja, men där har vi ett större fokus på förbudspersonen. Tidigare var det mer fokus på skyddspersonen. Nu är det, ja, men man håller en kontakt, man försöker hålla upp den här motivationen för att inte faktiskt bryta mot kontaktförbudet. Och när kontaktförbudet börjar närma sig sitt slut, ja, men då stämmer man av. Hur ser läget ut nu? Jag tänkte släppa in er i publiken. Bra, härligt. Vi börjar här. Tack, Lise Tam heter jag, också åklagare, precis som Paulina. Jag tänkte fråga lite om sekretesslagstiftningen, förändringarna är där. Om det kommer att kanske, det har aviserats förändringar där, om det kommer att förändra någonting. Som bristen på anmälan, det hörde vi nu i den här otroligt intressanta rapporten. Tack för den också. Där man ser att från sjukvården anmäls det inte. Jag tänker även på förskolan där man väldigt tidigt ser riskfaktorer, men där det helt enkelt inte går vidare. Det kanske blir en anmälan till SOS, men på väldigt många ställen polisanmäler man inte. Och jag förstår också på rapporten att är det polisanmält, då så att säga, går det bättre. Så det är egentligen två delfrågor till egentligen vem som helst här i gruppen. Ja. Jag tänkte börja med att ge ordet till dig, Paulina, och sen så får ni följa på.
Ja, men vi gör ju en översyn av sekretesslagstiftningen för att riva många av de sekretesshinder som idag utgör hinder för att komma åt många olika sorters brottslighet, ska jag säga. Vi har ju den organiserade brottsligheten, vi har arbetslivskriminalitet, men också i det här avseendet. Och här har vi för höga sekretessmurar, det är helt klart så. När det gäller den här typen av brott så är det såklart en avvägning, för vi vill ju inte att någon som verkligen inte vill polisanmäla ska undvika att uppsöka sjukvård därför att man är rädd att det ska göras en polisanmälan mot sin vilja. Det är klart att den avvägningen måste göras när det är just den här typen av frågor. Men med det sagt så finns det absolut saker vi kan skruva på. Och om vi ska prata om just hälso- och sjukvården till exempel, så har vi ju det såklart. Vi behöver vara bättre på att fråga våldsutsatta om de har varit utsatta för våld. Men vi vet också att som syntes här, många av förövarna är ju också i kontakt med sjukvården och inte minst psykiatrin. När jag har suttit med de här ärendena i rätten så har det varit många gånger där man kan se i handlingarna att det här är ju en person som för psykiatrin har själv sagt att man har tankar på att skada någon närstående. Och ändå så agerar vi inte överhuvudtaget på den informationen. Där tror jag att vi måste bli bättre, dels inom psykiatrin med hur beaktar vi den typen av uppgifter, men också vad gör vi med den informationen? Kan vi bara sitta på rumpan passivt och se på när detta sen händer? Kan vi inte göra, vi måste hitta sätt att agera. Ni tillät på, Åsa? När man tittar i den senaste dödsfallsutredningen som Socialstyrelsen publicerade nu i januari, så framkommer att just de initiala åtgärderna brast. Det var dels att man var ganska sparsam med att göra hot- och riskbedömningar, som man uppfattade inte hur allvarligt hotet var. Så de här åtgärderna som vi sen kan stötta varandra i, som till exempel ett skyddat boende, dit nådde man aldrig. Men det var också väldigt ledsamt att läsa att det var inte alltid polisen tog upp en anmälan heller när en kvinna kontaktade polisen, just för att man antingen inte tyckte att det spelade någon roll därför att man vet att det är svårutredda brott, eller det fanns ingen förövare. Så att där har ju alla en läxa att lära om man tittar på resultaten i dödsfallsutredningen. Där kan vi göra betydligt bättre, alla instanser och verksamheter i samhället. Och jag måste bara som en tidigare lyfta här kring det här med KD. Jag tror att det var ni författarna till rapporten som skrev att Socialstyrelsen ska sluta med att registrera eller ha en diagnoskod för fysiskt våld. Och det är jättetråkigt, för det finns en kod för när patienten uppger att man har varit utsatt för sexuellt övergrepp. Det vill säga, det är inte vårdens sak att göra en rättslig bedömning om det stämmer, men patienten berättar att jag har varit utsatt för ett sexuellt övergrepp. Och det är ju också viktigt och värdefullt för patienten och relationen också, att man tar den berättelsen på allvar. Så att jag hoppas att man tänker om när det gäller koderna och Socialstyrelsens arbete. Tack. Cecilia, jag tänker att du får kommentera från polisens sida här. Ja, men absolut. Nej, men jag tänker att det är jättemycket en kulturfråga. Och det har skett väldigt stora förändringar. På min sektion så att säga, då är vi redan frälsta. Men vi är ute och pratar med poliserna som möter de här brottsoffren ute på brottsplatserna. Och jag tycker att jag märker en stor förändring. Så att jag blir ledsen att höra att det fortfarande förekommer att man inte tar upp en anmälan. Men på mina 20 år som polis så har det blivit mycket, mycket bättre i alla fall. Så. Och hur har den förändringen kommit till stånd? Vi pratar mycket mer om våld i nära relationer och allvaret. Och, men inte minst vad händer med barnen i de familjerna. Och jag tänker att det också är en skillnad i det man, alltså utifrån polisutbildningen. Vilka tar man in till poliser? Vad är man intresserad av? Så att säga. Ja, det är flera saker. Har vi en fråga här? Ja, mitt namn är Ted Goldberg. Jag är seniorprofessor i sociologi. Jag reagerar på språkbruket som används här. Och vi pratar om en relation. Och en relation är någonting som man bygger upp tillsammans. Det är inte att den ena gör och den andra är passiv. Och det språkbruket vi använder här är, det finns en förövare. Det är den som är aktiv. Det är den som är skyldig. Och sen finns det ett offer. En offer är passiv och en offer har ingenting att göra med det som har hänt. Och jag menar att det är felaktigt sätt att se på den. Utan det som vi kallar för offer här är också handlande subjekt. De har ingått i att bygga upp den relationen. Och ni tog upp i inledningen att många av de här så kallade förövare, de går in i nya relationer där de är förövare. Men det finns en massa studier som visar att de så kallade offer också går in i nya relationer där de blir offer igen.
Och då vill jag säga till er som jobbar med de här frågorna att jag tror det är väldigt viktigt att ni som jobbar med kvinnorna, att ni hjälper dem att se att de är också subjekt och lära dem att förstå deras eget handlande och deras eget deltagande i vad som har hänt. Och jag säger inte detta för att ursäkta vad männen gör, för det gör jag verkligen inte. Men kvinnorna måste också börja se sig själva som subjekt. Tack så mycket. Paulina, och sen tänkte jag ge ordet till Andreas också om du vill säga någonting. Nej, men jag reagerar ganska starkt på det du säger, därför att min uppfattning är ju att en person som utsätts för våld i sin relation, det spelar ingen roll vad den personen har gjort, det spelar ingen roll på vilket sätt man har agerat. Den som utövar våld bär 100% av ansvaret för det. Punkt. Det finns inget så här, där har vi väldigt tydligt en våldsutsatt och ett förövare. Och det är att samma vålds, det har jag absolut sett att vi har, att man har målsägande eller brottsoffer som i flera relationer utsätts för våld. Och där menar jag, precis som jag var inne på, vi ser vissa grupper av våldsutsatta som löper en ökad risk. De blir lättare offer därför att de är mer sköra. De har svårare att sätta emot, till exempel på grund av tidigare trauma eller tidigare obearbetade händelser eller NPF-diagnoser till exempel, som gör att de blir lättare utsatta än vad andra blir. Men jag tycker att vi kan inte prata om det här våldet på något annat sätt än att prata om förövarna. Vi pratar om dem som utsätter andra för våld och våldsutsatta eller brottsoffer för dem som tar del av våld. Och spelar ingen roll. Självklart är man ett subjekt i en relation, men man bär aldrig någonsin ansvaret för att någon utsätter en för våld. Och påminna om att du använder psykisk våld också. Absolut. Och nu har inte du en mikrofon, så Andreas, varsågod. Jag börjar med att säga att jag tänker att det är väldigt viktigt att poängtera att våldsutsatta kan aldrig vara ansvariga för att ha utsatts för våld. Men jag tänker att vi behöver jobba med våldsutsatta för att förhindra att man hamnar i en liknande relation tidigare. Det är därför tänker jag att det långsiktiga stödet är jätteviktigt. Personer som kommer till oss som en direkt konsekvens av sin våldsutsatthet har många gånger väldigt låg självkänsla. Det behöver man få hjälp att jobba med. Så jag tänker återigen, ett långsiktigt stöd är viktigt för att förhindra utsatthet längre fram också. Nu ska ministern snart gå, och jag vet att ni är lite oroliga för att det kommer bli svårare att få tillgång till data av något skäl som ni själva får berätta. Jag tänker att det är bra för ministern att få reda på det. Vem av er vill bara kort berätta om det här? Ja, men precis som jag nämnde tidigare så känner man inte att man har rättsligt stöd att fortsätta samla in våld som sker till följd av, eller just partnervåld. Så då har man breddat den här kategorin, den här ICD-koden, och ändrat så att det är våld i nära relationer, vilket skulle kunna vara gentemot barn, istället då för att kunna fånga just partnervåld. Och det är för att man är rädd för att man ska kunna identifiera förövaren. Men det tycker vi är positivt, eftersom vi tycker att vi behöver kunna studera det här. Så då tänker jag att man kanske skulle kunna stärka upp deras uppdrag att samla in den här informationen. Men det kan också behövas uppgifter från primärvården, tandläkarvården. Så på inget sätt är våra uppgifter heltäckande, utan snarare den här toppen av ett isberg. Vill du kommentera det här med tillgången till rätt form av information, och även låter det som samverkan eller möjligheten att lägga ett pussel mellan information i olika register? Nej, men jag kan bara hålla med. Ska vi jobba med det här så är det jätteviktigt att kunna ha den här datan för att kunna hitta rätt åtgärder. Så att jag tar med mig den frågan, absolut. Det var en nyhet för mig idag. Jag tar med mig den frågan. Tack för det. Tack. Då har ni i panelen möjlighet att ge något sista medskick här till politiken innan jämställdhetsminister Paulina Brandberg måste avvika. Cecilia? Ja, men det handlar väl om resurser. Då och då så kommer det ju öronmärkta resurser, att nu ska polisen jobba riktat mot särskilt utsatta brottsoffer eller brott i nära relation. Och från mitt perspektiv så försvinner de pengarna ibland. Så att det är väl så här ett medskick, lite kontroll.
Jag tänker att det är viktigt att den här frågan fortsatt får vara högt upp på den politiska agendan. Så. Och det behövs mängder av olika insatser. Jag tänker att jag uppskattar det du sa om yngres relationer. Jag tror att det är en jätteviktig del att faktiskt fokusera på våra ungdomar. Så. För att på många sätt så tror jag att det är en ganska negativ utveckling bland våra unga idag. Så, så att det jag skulle vilja sätta mycket fokus på förebyggande arbete. Så. Mm. Jag kan bara instämma i det som har sagts. Den här rapporten visar ju hur allvarligt och utbrett våldet är och hur viktigt det är att vi fortsätter med det arbete som har påbörjats, att vi orkar vara uthålliga så att vi verkligen skyddar de som är mest sårbara brottsoffren. Tack. Tack så mycket. Då tackar vi Paulina Brandberg för att du var här. Varsågod. Och nu har ju ni suttit och lyssnat en stund, så jag tänkte ge er möjlighet att kommentera på det som ni tycker, ja, så det ni vill helt enkelt. Börja med. Men tack så mycket. Jag tycker också att det är väldigt viktigt att poängtera att det här, det finns ett stort mörkertal, så vår rapport bygger ju på de register, den registerinformation som är inhämtat från just polisen och sjukvården, men att det, det här är våld som förekommer i alla samhällsklasser, även om de också är mer utsatta i det material som vi tittar på. Så jag vill bara instämma i den bilden. Och sen tyckte jag var väldigt intressant att få höra polisen så från socialtjänstens reflektioner och hur ni arbetar och ser på det här. Och just det här med att man kan vara duktig på punktinsatser, men att man kan behöva stötta under en längre period, vilket är då i linje, tänker jag, med våra resultat. Mm. Jag tyckte också det var väldigt intressant att höra om de här insatserna och samtalen som ni bedriver med de här förövarna. Det hade varit väldigt intressant att höra mer om hur ni följer upp huruvida de här samtalen, de här insatserna och programmen har någon effekt på återfallsrisk och så vidare. Ja, men precis. Jag ska svara på det. Det är ju våran BOPS, kallas de för, brottsoffer och personsäkerhet, som har hand om de här insatserna och samtalen. Och vi har fått återkommande från dem. Jag tror att de har hållit på i 2 år ungefär. Och väldigt, väldigt få, jag kan inte procentsatsen, men alltså någonstans 80-90% som så att säga, inte fortsätter och begår brott i nära relation. Så det har varit otroligt lyckat. Men inte jättemånga individer, men trots det lyckat. Men det här bygger då på någon form av frivillighet från... Ja, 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 men det gör det. Du måste hitta, liksom, personen måste hitta sin inre motivation. Mm. Då vill jag öppna upp för publikfrågor igen, och vi har en där. Ja, Johan Enfeldt från LO. Nu har tyvärr ministern gått, men nu nämndes ändå ordet skyddsfaktorer här i diskussionen. Och då är det från LOs sida så ja, vi förstår ju att statistiken här man tar fram på eftergymnasial utbildning, men vi vill ju understryka att vi kan ju inte acceptera att eftergymnasial utbildning ska vara en skyddsfaktor. Så undersköterska är Sveriges vanligaste yrke. Barnskötare är på 10 topplistan över vanligaste yrken, och det är 2 yrken utan eftergymnasial utbildning. Samtidigt är det också yrken där en tredjedel till 40% saknar en fast anställning, vilket innebär att man har svårare att hyra den där bostaden som man behöver för att flytta därifrån. Och det, jag hade egentligen tänkt fråga ministern om vad ministern kunde göra för att rätta till det, men det vore intressant att höra lite reflektioner om just det här med inkomstens och inte minst den trygga inkomstens, eller trygga anställningens roll i det. Tack. Vem vill kommentera? Även om inte jag kan påverka det som du säger, men jag håller med dig att vi kan ju inte acceptera att vi har identifierat sårbarhetsfaktorer och sen inte arbeta med dem. Så någon åtgärd måste ju vara att vi, när vi vet att det finns risk för våld eller våldsutövande, så måste vi på något vis förbättra förutsättningar och stärka den sociala gemenskapen. För ofta är man ju isolerad och i en grupp där begås negativa handlingar. Så på något vis måste vi arbeta med de yttre faktorerna för att ge förutsättningar till alla. Och jag instämmer med dig att det är klart att undersköterskor också har rätt till en stadigvarande inkomst och boende och liknande, självklart. Då har vi en fråga från den sittande personen med mick. Ja, Monica Granberg heter jag, och tack för intressanta slutsatser. Det jag sitter med som en fundering, det är hur mycket
den här kriminaliteten skiljer sig från annan typ av kriminalitet vad gäller både riskfaktorer och faktiska orsaker. För ni pratar ju mycket kring riskfaktorer och sårbarheter. Men det finns ju också väldigt intressanta studier kring kriminalitetens orsaker som har grund i andra, där man hittar andra typer av resultat. Som kanske också då handlar om vad är roten till att man väljer att begå brott. Mm. Oavsett om det är brott i nära relation eller gängkriminalitet eller vad det nu kan vara för någonting. Marie Torstensson-Levander på Malmö universitet till exempel som har gjort många långtidsstudier kring det. Därmed de två orsakerna egentligen handlar om individers förmåga till självkontroll och moraluppfattning. Medan riskfaktorer är någonting annat. Men grundorsakerna till varför man väljer att begå en kriminell handling handlar om de två faktorerna faktiskt. Det är väldigt många studier. Hanna eller Ariso, vill någon av er? Ja, det är en jätteintressant fråga och en väldigt relevant reflektion. Utifrån vår studie så kan vi inte säga någonting egentligen om orsakerna eller mekanismerna bakom den här typen av våld. Men vi kan konstatera att det är ungefär, våra resultat är i linje med i alla fall att selektionen bland de här personerna ser ungefär likadan ut som den för andra typer av brott. Så det stämmer, men vad orsakerna eller mekanismerna bakom den här typen av brott, det kan vi tyvärr inte studera. Cecilia, vill du fylla på utifrån polisens perspektiv? Jag vet inte om jag har något jättebra svar på orsaken. Utifrån vårt perspektiv så kan det nog vara alla möjliga olika orsaker som gör att det tippar över. Men många gånger, ja, men vi möter ju väldigt många som lever i missbruksproblematik som rapporten också visar. Det är mycket problem runt omkring i livet. Och då är den som man har närmast sig den som man liksom tar ut det på någonstans, skulle jag säga. Har vi en fråga där? Precis, jag är Julie Jakobsson från Försäkringskassan. Jag hade jättegärna velat att ministern skulle höra, men jag tänker att panelen här... Ja, då. Det kommer komma fram. Ja, så jättebra. Jag tänker, det är väldigt mycket fokus på vården, polisen, socialtjänsten med all rätta. Samtidigt pratar vi om kraftsamling, vi pratar om förebyggande och vi har utredningar och rapporter på gång, bra rapporter. Tack för den här fantastiska, vilket är jättebra underlag till fortsatt arbete. Men det är en frustration hos mig där vi saknar en rollbeskrivning för de andra aktörerna i samhället. Bland annat Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen. Det finns ju andra myndigheter som kommer i kontakt med befolkningen. Där om vi pratar allvarlig förebyggande arbete, då borde vi involvera alla aktörer i samhället. Inte minst till exempel aktörer där vi personer som kommer i kontakt med oss är redan utsatta eller sårbara på grund av andra faktorer. Och det gör att risken för utsatthet ökar. Så ser ni någonting, de bristerna eller som jag ser, eller vad kan vi göra för att involvera fler aktörer i samhället i det här arbetet? Tack. Vem vill kommentera? Ja, men jag kan väl säga att det är en annan reflektion, det som jag tar med mig av det här, det är ju just ja, men vart bör vi polisen vara när vi ska nå ut med information om brott i nära relation? Och då har det ju varit mycket fokus tidigare, men vi ska ut och informera i skolor, så det har vi ju en plan för en vana att göra. Men när jag läser den här rapporten, men då tänker jag att vi kanske borde snarare samverka med Arbetsförmedlingen eller valda delar av vården. Och där vi ska informera för att nå ut till så många som möjligt som faktiskt är utsatta eller riskerar att komma och bli utsatta eller förövare. Anna? Ja, och vi ser ju också i våra data högre ersättning från Försäkringskassan. Också från arbetslöshetsförsäkringen och så vidare. Så det är inte bara ekonomiskt bistånd. Det fokuserade vi, det var fokus på i rapporten. Men vi ser det hos andra samhällsaktörer också. Så du lyfter verkligen någonting viktigt som vi också observerar i vår data. Om det är fler frågor så är det bara att räcka upp handen. Och vi har en fråga här från den digitala publiken, Susanna. Ja, vi har en fråga från Maria Wilhelmsson, Kristdemokraterna. Hur spelar kulturella skillnader in vad gäller våld i nära relationer? Mest specifikt att det finns personer som har vuxit upp med att våld är mer eller mindre accepterat. Hur och var arbetar samhället mot det?
Ja, det är ju naturligtvis det som är grunden, att vi måste ha kunskap för att kunna identifiera våldsutsatta och en förståelse för hur vi arbetar för, som vi har nämnt här, hur olika aktörer tillsammans bildar ett starkt nätverk så att det liksom blir en sammanhållen process, så att man vet att om man får stöd i förskolan under uppväxten, om man sen fångas på ungdomsmottagningen eller vad det är senare, så att man vet att det här är en kedja som håller och att vi vet att vi gör det här jobbet tillsammans, oavsett om det är rättsvårdande myndigheter eller kvinnojourer, tjejjourer som hjälper till, så ska vi göra det här tillsammans. Det är väl det viktiga. Jag ställde ju den frågan till ministern om det här med likheter och skillnader mellan våld i nära relationer generellt och hedersrelaterat våld. Hur ser ni från polisens sida på det här? Jobbar ni på samma sätt oavsett vem det är som begår brottet, eller har ni, ja, hur jobbar ni? Nej, men vi har en lite annan struktur. Sen 2022 så startade vi ett förstärkningsteam Heder i Stockholm och de jobbar som stöd åt utredare. Så att när man får ett brott där man tror att det är ett misstänkt hedersmotiv, då blir man kontaktad av någon från det här hedersförstärkningsteamet. Just för att den enskilda utredaren inte så ofta kommer i kontakt med hedersbrotten. Så det är jätteviktigt. Och de här experterna stöttar både utredarna och åklagarna med tips om utredningsåtgärder och direktiv. Vill ni andra, Andreas eller Åsa, säga någonting? Nej, men vi behöver ju också titta på ärendet specifika, vad ärendet handlar om. Och när det handlar om hedersrelaterat våld och förtryck så behöver vi, som har sagts tidigare idag, tänka in att det finns flera potentiella förövare. Det finns på många sätt andra grunder som motiverar till våldet. Så. Och det behöver vi ha med oss och använda specifika verktyg anpassade för hedersrelaterat våld när vi ska göra hotriskbedömningar och liknande. Och så. Sen finns det ju också många likheter med för de våldsutsatta att lämna en våldsam relation, som där man också kan ha mycket positiva känslor inför förövaren. Och det är ju samma sak i hedersrelaterat våld och förtryck, att det är en enormt mycket begärt av en utsatt att lämna hela sin familj och släkt. Så där finns det ju också likheter, men som vi också behöver liksom använda oss av. Så, för att vi vet ju kanske mer om mäns våld mot kvinnor. Vi har kommit längre i det våld i nära relation än vad vi har kommit med hedersrelaterat våld och förtryck. Så. Tack. Då har vi en sista fråga här. Lars-Gunnar Wallin, liberal politiker. Har stor erfarenhet av många saker, men nu sitter jag då i Svea hovrätt som nämndemannadomare. Och jag har ju flera sådana fall, våld i nära relationer. Och som har kommit fram i rapporten, oftast har kvinnan det svårt att anmäla. Och det var ett fall, och det var hennes kompisar som anmälde. Och den som sen dömdes, han borde faktiskt haft livstid, va? Men det har vi inte i Sverige. Kommentar. Ja, men det här visar väl också på vikten av omgivningen som vi har talat lite om, men kanske inte tillräckligt. Men så tack för att du delade den berättelsen. Och nu börjar det bli tid att runda av. Så jag tänkte bara ge slutordet till er, Arisa och Hanna. Om ni vill säga någonting, kanske bara att ni tar med er från diskussionen också om vad ni forskar om nu och framöver som vi har att se fram emot. Vi vill passa på att tacka SNS för att vi fick skriva den här rapporten för er, och tack till er som deltog i den här diskussionen. Det har varit jättegivande, verkligen. Och sen vill vi har pågående forskning kring de här frågorna, bland annat där vi tittar på effekterna av tillgång till alkohol och hur det påverkar våld i nära relation på några fler punkter. Tack så mycket. Då en varm applåd till våra författare och till familjen. Och innan jag släpper ut er så vill jag uppmärksamma er på ett seminarium som vi har om några veckor i slutet av april, den 24, som handlar om hur man kan locka fler flickor, blivande kvinnor, till att studera och sedan även arbeta med matematik, naturvetenskap och teknik, det vill säga de så kallade STEM-ämnena. Det är ju framtiden, som vi alla vet. Och välkomna tillbaka då. Och sen så när jag ändå har er här så vill jag också passa på att puffa lite för våra två utbildningar.
Den ena heter SNS samhällsprogram och riktar sig till chefer och specialister i våra medlemsorganisationer som behöver fördjupa sina kunskaper om hur politik och förvaltning funkar från den lokala nivån till riksnivån till EU. Och sen har vi även en ganska ny utbildning, ett nätverksprogram för yngre talanger i medlemsorganisationerna, SNS Vision, som består av nätverksträffar, 6 stycken, där man får träffa erfarna personer från olika delar av samhället som både delar med sig av sin sakkunskap och så att säga, sina karriärval och hur man kan kanalisera sitt samhällsengagemang. Så varmt välkomna att fråga oss mer om dem eller anmäla er om ni känner er kallade till något av de här programmen. Och nu vill jag bara bjuda er in att fortsätta samtalet här utanför. Varsågod.